nummer 8, Mentor Schum, nummer 12, Jesper Jörnvik, nummer 14, Anders Ahlö, nummer 15, lagkapten, Asha Bayat, nummer 16, Fredrik Karlberg, nummer 17, Nikola Lada, nummer 19, Allan Moheiden, nummer 22, August Weinberg och nummer 26, Mika Charro. Tränare är Bosko Orovic och assisterande tränare Anders Dovblad. Motala AF kör med nummer 4, Martin Ekström, nummer 6, Bessar Kaludra, nummer 7, Renato Racco, nummer 8, Liridon Timka, nummer 14, Daniel Svärd, nummer 15, Vagan Miller, nummer 17, Marcus Hagli Sangri, nummer 18, John Erlandsson, nummer 20, Emil Herge, nummer 22, Viktor Hansson och nummer 27 och lagkapten Alexander Magnusson Blad. Domare är Jesper Ekvall, assisterande Josef Alkamp och Joakim Wik. Thank you.
tar ledningen 1-0, målskytt nummer 17, Nikola Lada. Some.
17, Marcus Agnin Sangren. Come on.
resten av matchen. Thank you.
byte. Utgår nummer 20, Emil Herge. Och ersätt av nummer 5, Sebastian Starkenberg. Thank you.
Come on!
första ledningen med 2-1. Målskytt nummer 8, Mentor Shubi. Thank you.
att göra sitt andra byte. Utgick nummer 27, Alexander Magnusson Blad, och inkom nummer 26, Rasmus Norén.
14, Daniel Svärd.
Han gör sin sista byte ut, går nummer 14, Daniel Svärd, och ersätts av nummer 25, Simon Karlsson. Båda lagen för en trevlig fotboll och publiken och hälsar samtliga hjärtligt välkomna till nya idrottsbyggnadens invigning den 9 augusti klockan 15 då vi möter Uddevalla här.